Målet med homerun är glasklart. Vi ska bli den absolut bästa lyxmäklaren i Marbella. Marbella, det är en fantastisk plats på jorden. Vädret såklart, klimatet är magiskt. Men det jag gillar mest med Marbella, det är egentligen möjligheterna. Det här ryktet om att man måste vara stenrik här och att allt är dyrt här. Visst, det är mycket som är dyrt, men du kan också välja ställen som är mycket mer anpassade efter din plånbok. Det är lite det jag älskar här, att du kan gå på den lokala baren och sen kan du gå ner på det absolut fetaste. Sen så kräver jag inte så mycket mer. Jag är ganska enkel där, tror jag. Oh. Konkurrensen här är stenhård. Det är tusentals mäklare och alla vill samma sak. Vi är här för att bli bäst. Vi är här för att vinna. Och det är det budskapet jag vill få in i homerun. If we go to bed 5 o'clock in the morning, how the fuck should we be ready to perform in the morning? Det här är livet, man. Mitt mål är ju att ta över företaget om några år. Det har aldrig varit så att jag inte kunnat nå mina mål. Han är så jäkla respektlös. You're such a liar. Yeah. Man ska inte få sina kollegor till att börja gråta. Jag är här för att ge mig själv det livet jag förtjänar. Och nu är det dags att få allt jag vill ha. Jag vet exakt vem som är lagspelare. Men alltså, skämtar du med Robban, eller? Vem som tänker på sig själv. Jag blir utsatt och mobbad av en person som har makt över mig. Och du låter det hända.